Hej och välkommen till Historia 1A1 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Och idag är det PP1 och det handlar om förhistoria. En otroligt spännande tid. Den är ju jättelång. Så här kommer lite grejer. När? Från människans början som människa helt enkelt. Kanske 300 000 år sedan. Man har haft lite olika årtal här, men 300 000 verkar forskarna enas om nu. Och ibland står det 200 000 i böckerna, men det är en gammal uppgift alltså. Och till dess att människan uppfinner skriften 3000 före Kristus. Hela den perioden är förhistorien. Var? Ja, över hela världen. Men istiden gör att norra Europa och Sverige särskilt att utvecklas senare än de varmare delarna i Europa då, där människan kan leva liksom lite mer fritt. Inte bekymrad över isen så att säga. Hur? Epoken definieras som människans skriftlösa historia då. En stor förändring under tiden är att människan blir jordbrukare under epoken. Och, ja, jag vet inte varför jag skrev det här från Australopithecus till Homo sapiens sapiens. Ja, jo, det kan man ju prata om kanske om man tar med hela människans historia. Alltså förmänniskorna också då. Och från samlare jägare till boskapsskötare och jordbrukare, absolut. Utav Afrika-teorin, förenklat. Och den är också lite under diskussion nu då. Så att, men ungefär så här ser det läget ut, forskningsläget ut nu i stora drag. Man hittar fossil av en tidig förmänniska, Australopithecus. Som betyder apa som kommer från söder, Etiopien och Tanzania. 3-4 miljoner år gamla. Kortväxta, går på två ben, äter växter. Och så har vi nummer två. Homo erectus, den upprättgående människan. Som har levt längst på jorden. Från 1,8 miljoner år sedan till ungefär 400 000 år sedan. Kanske till och med lite yngre då. Så att de har levt kanske framåt 300 000. Och de sprids över hela världen utom, inte till Amerika då. Men över hela Eurasien och Afrika. Kan fixa det här med eld. Och nu så vi ser. Tre. Neandertalmänniskan. Som finns i Sydeuropa. Ser ni pilen där? Det är en pil där dit. Centralasien. Och finns mellan 300 000 och 30 000. Och så har vi nummer fyra här. En Homo sapiens sapiens. Det är vi då. Uppstår för ungefär 300 000 år sedan och får barn med neandertalmänniskan åtminstone två gånger. Och det finns två förmänniskor. Neandertalmänniskan, Denisova-människan har man hittat spår av i våra gener. Och faktiskt ytterligare en människoras. Men det är så nytt så det är inte riktigt fått med in i den här powerpointen. Men den Nisova människan kan man i alla fall lägga på minnet då. Att vi har spår av. Istiden påverkar ju norra delen av Europa och Sverige i synnerhet då. Den börjar för 100 000 år sedan. Är som kallas för 30 000 år sedan och börjar då smälta och det börjar bli varmare från 13 000 år före Kristus. Så ungefär 10 000 år sedan då så börjar det bli skapligt.
ja, ganska givet 10 000 före Kristus, då börjar inlandsisen smälta bort i Sverige. Det tar ju flera tusen år för den att göra det. Så att den här epoken är ju, när smältningstiden, den tiden är lång. 10 000 före Kristus, den neolitiska revolutionen. Och den börjar i Turkiet, Mellanöstern. Vi ska se mer om det sen. Och sen lite om Lucy Australopithecus som ni ser på bilden. Det är ju tidiga för människor. De liknar ju mycket apor men upprättstående. Man vill ju länge hitta den felande länken mellan, så att säga, mellan apa och människa. Det är lite fel uttryck mellan för människoapor och människor har gemensam förfäder. Och någonstans så därifrån grenar sig. Så att den första gemensamma länken där, det är väl där man letar efter. Och de stegvisa utvecklingarna från den gemensamma länken till människa. De stegen vill man ju hitta. Och Lucy var ungefär en meter lång. 1,30 kanske. Ganska kort alltså. Och här ser vi en bild på många förmänniskor. Och där ser vi Homo habilis, Homo sapiens, Homo florensis, Homo erectus. Och sen Homo heidelbergensis och neandertalaren då. Här saknas ju Denisova-människan till exempel. Sen lite gammal bild. Och människans förhistoria tittar man mycket på nu. Det finns filmer och funnits på SVT Play, dokumentärer och annat. Och det är en ganska rörig bild man får. Men mycket finns och mycket hittas. Och historien utvecklas. Spännande. Här lite om förmänniskan Homo erectus. Kallas ju också Java-människan. För man hittade henne där 1891. Och då är den där som spreds över hela världen. Neandertalaren hittade 1856 i Neandertal i Tyskland. Kanske mest människolika för människorna. Men neandertalaren är mer kortväxt, kraftigare byggd och starkare människan. Och talet är ju spännande. Så att man har kunnat rekonstruera neandertalarens sätt att prata med utgångspunkt för hur hennes strupe har sett ut. Och fast en kraftig människa så hade den mycket gäll röst faktiskt. Och frågan är om neandertalaren kunde prata tydligt. Eller om det blev mest liksom mer skrik. Liksom. Gälla skrik då. Vet. Inte säker på det faktiskt. Och då ska vi se. Men neandertalaren var ju så pass lik människan att man människan, homo sapiens, människan helt enkelt och neandertalaren kunde skaffa barn tillsammans. Och senast det skedde var väl ungefär 50 000 före Kristus då. Och den här film, man har hittat då ett barn som har kollat med DNA i Israel. Vi bär alla spår av neandertalare var gener, åtminstone ett möte förmodligen 5000 för år sedan i Israel som ledde till barn. Och så Denisova människan förstås. Ja, och sen neandertalaren dör ut när moderna människor flyttar in i Europa. Och vi kan bara spekulera om varför än så länge och vad tror du? Dör neandertalaren av klimatförändringar, av konkurrens med det, och därmed klimatförändringar som leder till bytesdjur som kanske försvinner och som neandertalaren verkar vara beroende av ganska stora vilda djur då. Kanske dör den av det, kanske konkurrensen med den moderna människan. Kanske blir de utrotade rent av då. Det säger konkurrens med moderna människan om bytesdjur till exempel eller om andra naturresurser. Det är sånt man funderar på.
Eller så jagade den moderna människan helt enkelt neandertalarna och ja, dödade dem. Då liksom. Det vet vi inte. Förhistorien kännetecken. Människa blev människa ungefär för 300 000 år sedan. Sammanfattningsvis där Homo sapiens var avkomma med neandertalare för 54 000 år sedan i Palestinaområdet och förmodligen tidigare också. Människan levde som jägar-samlare ända fram till 10 000 före Kristus. De började odla jorden, hålla boskap i Mellanöstern. Det kommer lite längre fram i PowerPointen. Sten, trä, djurben, djurhud används tidigt. Så det man kallar stenåldern skulle kunna också vara träåldern till exempel. Men trä sparas ju inte så bra som sten. Vi hittar mycket flinta och annat som man använt istället. Lera används till statyer och förvaring. Redan från 25 000 före Kristus. Koppar bearbetas från 8 700 före Kristus, enstaka fynd. Och tyg vävs från 7 000 före Kristus i Irak, linnetyg från 5 000 före Kristus i Egypten. Och så ser ni den vackra bilden här, en lerfigur. Venus ska det stå från Dolny, Tjeckien 25 000 före Kristus. Den neolitiska revolutionen. Och det betyder alltså revolutionen under den nya stenåldern, neolitiska nya stenåldern. Och här ser vi den bördiga halvmånen som det kallas, den här gröna runda grejen. Som ju har en halvmåneform. Och det var grönt ut med Eufrat-Tigris, de dalarna, där fanns vatten och så var det väl lite mer ökenområde runt omkring då. Och då uppstår den här domesticeringen av växter och djur. Så djur börjar man använda, det kommer en till bild på det alldeles strax. Bofastheten ökar. Och 9000 före vår tidräkning börjar halvmånen. Och börjar domesticeringen, bofastheten. 8000 före vår tidräkning i Nildalen. 7000 före vår tidräkning i Kina, mellan Amerika. 6500 före vår tidräkning i Grekland. Eller före Kristus. Och mycket senare då i Storbritannien, Norden och Sverige då för 4000 år sedan kommer det här. Kommer jordbruket, ska vi säga då. Och här ser vi en karta på allting. Det vill säga att det är lite olika då i Amerika vad det är för växter och djur man domesticerade jämfört med i Eurasien då. Och tittar ni noga så kan man se att i Amerika så handlar det om majs och bönor, squash, potatis, jordnötter och sweet potato. Och medan i Europa handlar det mer om vete, barley, är det korn kanske, och boskap av olika slag, getter, gris, får. Och i Afrika är det bananer, ris, jams. Och ja, även där finns det jordnötter. Fantastiskt. Och vi ska titta på de här fantastiska fyndplatserna i Turkiet som man tittar mycket på senare år. Det första templet och ja, vad man kallar den första staden kanske man får säga då, lite förenklat. Vi vet, ja, man kan ju gräva fram nya, men just nu vad vi vet. Här ser vi återigen en bördig halvmånen och så ser vi två stjärnor då. Det ena är den längst till vänster är Katalhöjuk och den i mitt i bördig halvmånen är Göbekli Tepe då. Och det är ganska nya utgrävningar, så om du inte har hört talas om det tidigare så är det för att det är ganska nytt då, men det borde funnits med i våra
historieböcker, absolut. Göbekli Tepe-templet. Så Tepe-templet, kom ihåg det. Och så här ser det ut. Det är fantastiska bilder det här. Och det är ju så otroligt gammalt. Av världens äldsta tempel från 10 000 före Kristus. Ungefär samtida med istiden, liksom, när den börjar försvinna eller gå tillbaka. Då. Och det här var ju precis innan man blev bofast egentligen. Och medan man fortfarande jägare samlare som de här templen byggdes. Så det man ser i bilden är ju ett tempel, men det finns ju flera på den här kullen då. Många, tiotals, jag kommer inte ihåg hur många det var. Och de är ju T-formade, de här stenarna med inristningar och bilder på dem. Och man samlas här av religiösa skäl och dricker öl och grillar kött. Det är ju helt fantastiskt. Det som får folk att samla sig för många tusen år sedan är ju samma sak som händer idag på sommaren överallt, liksom. Barbecue med lite öl. Och förr trodde man, och det är det som är så fantastiskt, att man blev bofast först och att civilisationen liksom kom före templen och kulten. Men det verkar som att tempelkulten kommer först och sen blir man bofast. Spännande. Katalhöjukstaden. Och det är ju här man hittar den här kvinnan flankerad av stora kattdjur som kanske såg en film som heter Guds kvinnor. Om ni inte har gjort det så kan man ju se filmen, jag har den. Övergången mellan samlarjägartiden till bondestenåldern markeras av fyndplatsen. Nu har den neolitiska revolutionen inletts. Staden var i bruk från cirka 7400 f.Kr. Till 6000 f.Kr. Den antas ha haft uppemot 2000 hus och 8000 invånare. Invånarna jagade vilda djur men odlade även säd och ärtor för upp får och boskap och bedrev handel med snäckor och speglar och obsidian, vulkaniskt glas, från en närbelägen vulkan. Och ni ser ju lite hur husen har sett ut. De byggdes väldigt tätt och man kom ner i husen från stegar, faktiskt från taken delvis. Husen skiljer sig inte mycket från i storlek och därför tror man att det inte funnits någon särskild kung, utan det har varit ett ganska jämlikt, jämställt samhälle då. Och att kvinnor och män, att kvinnor hade en mer framträdande roll än vad kvinnor kommer ha senare i historien. Det var en större jämställdhet här då. Och den här kvinnan man hittar i en sädbinge eller förvaring för säd, den tänker man sig kan ju vara någon förebild för de kvinnliga gudar som man senare kommer se, till exempel Magna Mater, modergudinnan, Kybele. Ja, från jägare samlade till jordbrukare. Var det bra det? Fördelar och nackdelar ska vi titta på nu då. Och vi börjar närma oss slutet på den här första delen av genomgången. På plussidan då. Fördelen att bli jordbrukare är mer säker mat, boskap, odlad mat liksom. Man behöver inte vara frisk och jaga. Och samla liksom. Man behöver inte följa de vilda djuren. Flytta runt. Utan man kan vara på samma plats. Ett lugnare liv kan det verka. Vi ska se lite sen. Man lär sig spara mat. Och det är otroligt viktigt det här.
den här bulkmaten, den här standardmaten och den domesticerade maten. Torra sädeskorn, oliver i krukor, olivolja, torkade druvkakor, allt det här. Det är sånt man kan spara till sämre tider eller från årstid till årstid då. Sparad mat, så viktigt för överlevnad. Och när befolkningen ökar så kan man ju leva fler på samma yta. Och det här kan man nog tro att det här är liksom en nödvändig övergång från jägar-samlar-stadiet till jordbrukare. Man tänker sig att vi blir fler människor. Och då börjar man liksom samlas kring de här fina ställena som alla vill vara vid. Där det finns mycket bytesdjur. Och för att försvara de här platserna så bosätter man sig där permanent. Och börjar hålla dem mer eller mindre vilda djuren då till sig själva. Hänga in och binda kanske. Somliga kan spara mer mat än andra. Människor kan göra annat än bara leta föda. Yrken uppstår. Specialisering uppstår. Städer och shopping uppstår. Det verkar vara något djupt mänskligt sätt att kunna shoppa liksom. Öl och vin är ju också sparad mat liksom. Exempel på minussidan. Sparad mat kan somliga göra mer än andra. Den här maten stjäls och rövas. En del blir bossar och tar kontroll. Alltså den här distributionen av maten blir ojämn. Och som jordbrukare blir faktiskt mer arbete. De som jobbar i jordbruket jobbar ju mer än jägarsamlarna visade sig. Så det är jobbigare att vara jordbrukare än att vara jägarsamlare. Så det är ju en nackdel egentligen. Men somliga som lever av att andra brukar jorden, de kanske får det lite lugnare för att ojämlikheten ökar. Det blir skillnad mellan de som har och inte har. Jämställdheten minskar. Det blir skillnad mellan mäns och kvinnors roller och det blir skillnad mellan makt mellan olika män och mellan olika män och kvinnor då. Sjukdomarna blir fler när man lever så nära tillsammans. Och zoonoserna ökar, föreställer man sig då det här att sjukdomar från djur hoppar över till människor. Befolkningen ökar. Fördel eller nackdel kanske. Ensidigare diet ser man och sämre tandhälsa blir ju helt uppenbar när man äter mer. Ja, när man äter mer ensidig kost helt enkelt. Och alla arbetar mer märkligt nog då. Säkert bönderna då. Samtidigt i Sverige tänkte jag ta som del 2. Så nu stoppar vi för nu.